Hej Benny, hej. Du cyklar idag, säger. Hur går det att cykla allt det här? Det är väldigt svårt. Ja, det går också att cykla här nu. Det är väldigt svårt att säga. Man kan köra omkull lätt och sådär. Ja. Sådär. Vad tycker du om det där salthelvetet som ligger så här och så där? Ser du salt där? Ja, det är inte bra för... Det blir en massa snömål och grejer. Ja, och så drar in affären så här, det ligger närmare, ser du affären där? Ja. Ser mot affären, ser ja, det ligger, det drar in i affären också. Ja, jag vet. Det är ju gift, vet du. Ja, jo, det är jävligt. Det är så, för fan, avgas och allt möjligt. Är det tillåtet, tror du, att ha miljögift in i affären? Det ska det inte vara, nej. Nej. Du ser hur det ser ut där, ha? Det är för jävligt. Ja. Det har pågått sådana där sådana i många år, inte? I många år, ingen har gjort någonting. Nej, det har varit ingenting. Har du varit på Lidl? Vad sa du? Har du varit på Lidl? Lidl. Nej, det har inte varit på ett tag. Ja, där finns ingen salt där. Det är rent och fint där. Ja, just det, det har jag hört. Där kan du cykla om du vill ut dit. Ja. Det kan jag släppa på här. Kom, ska vi se bort sen. Kom, ta med cykeln bort. Ja, men kom, ska vi se. Ska vi visa det här. Ja. Se här nu. Hur ska du komma och cykla igenom här? Hur går det att cykla igenom här? Du kan inte cykla igenom här. Det blir svårt att cykla, men det är väldigt svårt. Det är väldigt svårt att cykla. Ja, men tänk på de som går då. De drar med sig in i bilen alla vägen. Ja, och stoppas pensionärer som ska gå med sina dator. Ja, men jag pratar med kommunen, men de vill inte ta det. De säger att det är affären som ska köta det. Affären säger att de har heller inte någonting med. Vem ska köta det då? Ja, det är kommunen som ska köta. Nej, de har inte något, vi kan inte, de tar sig inte snacka om det. Jag tror det är en saltkartell. Ja, just det. Ja, en mafia upplägg. Ja. Visst fan, det är salt överallt. Ja. Det är ingen... Där, se på bilen du. Ser du slaska? Här, ja. Se här. Det förstör alla bilar någon. Allt blir förstört. Ja. Både bilar och folk och allt. Ja. Men du får en fin dag, Benny. Du får en fin dag där. Lycka till. Ja. Vad jobbar du med nu då? Jag är pensionär. Ja, det vet jag. Pensionär. Ja. Är du så gammal? Nej, inte så gammal. Jag är 62. Ja. Men du trivs med livet i alla fall. If you excuse me, I must du måste gå, ja. Drive. Yes. Alla pensionärer har alltid bråttom. Jag kommer så. Ja, precis. Ja, det är alltid mycket att göra, de pensionärer. Ja. De jobbar mest igen. I'm sorry, cold, you know. Ja, aha. Du snackar engelska. Yeah. Men tack för intervjuet. Tack för att du finns, Benny. Du är en fin man. Du är ärlig. Tack så. Vi får ta en tår sen, du och mig. Ja, det gör vi. Thank you. Okay. Thank you very much.